Aktiesnack med Affärsvärlden är tillbaka. Denna gången gästas jag av Peter Benson. Hur läget? Det är bra Alex, kul att vara här. Du och det är kul för vi ska gå igenom den stekheta sektorn spel och betting. Det kommer att vara Kindred, Betsson, Kambi. Och om det blir köp, sälj eller neutralt? Ja, det får ni se om ni hänger kvar. För nu tycker jag vi kör igång. Det gör vi. kickar igång det med speloperatören Kindred. Jag tänker att vi kan först bara reflektera lite över hela bettingsektorn. känns som att den är ganska het just nu. Ja, verkligen. Från en ganska ohet position där det var liksom nedpressade värderingar, nedpressade lönsamhet i viss mån och, och mörka utsikter i början av coronan. Men nu har ju allt det här lättat i varierande grad och, och den är superhet. Tänker du att det var mörkt för att 2019 kändes som att det drevs på en hel del regleringar, både, eller framförallt i Sverige, och sen blev det liksom uppmärksammat. Det har ju fortsatt vara en hel del regleringar i västvärlden, i Europa och så vidare. Eh, och det är ju inte alltid att det är optimalt för deras lönsamhet, för det är ändå eh, betting, och ju mer folk mm. spelar, ju bättre går det för dem. Och sen var det väl då att coronan dök upp. Matcherna ställdes in, eh, och det gjorde ju att man kanske då såg en viss risk för att här kommer lönsamheten falla. Aktien var ju ner 60 ser ja, vi. Ja, fascinerande. Men sen insåg man att eh, vi kommer att ta oss igenom coronan, mm. Så mycket annat. Mm. Nej, men Det som hände var ju att man, man bestämde sig att eh, strunta i kortsiktiga negativa coronaeffekter och istället så ser man till att det här snabba på från offline till online, vilket är ju superpositivt mm. för Kinder och de andra. Så att de negativa effekterna av coronan kan vi strunta i, men de positiva effekterna, de är långsiktiga. och här för att stanna. Och sen tror jag En stor effekt är att många negativa saker som den här, som den här sektorn har dragits med de senaste åren som är då, eh, regleringsoro och inte minst ESG-frågor... Det har sålts ner från jättemånga aktieägare och har dumpat de här aktierna. Det har ju någonstans liksom tagit slut. Alltså, till slut har ju alla ESG... Ja. Eh, de, sålt, så att säga. De, de ägarna som sitter nu, de är fine med verksamheten. De, de lever i, i en, en värld där mm. det här är en av de här, så att säga, eviga synderna som vi håller på med. med alkohol och tobak och, ja. och, och, och eh, spel och vapen och vad det nu kan vara för någonting. Eh, Och Man kan ha jättemånga åsikter om det där. Kindred de, de har ju en ganska eh, proaktiv profil här. De gick ju ut och berättade hur många problem, problemspelare de har. De vill positionera sig som liksom lite bäst i klassen, eller åtminstone... Duktig, ja. duktig elev. Och 4 av spelöverskottet sa ja. de ju gick från de här eh, spelmissbrukarna, eller problemspelarna. Mm. Så kanske de, det. Och de utgjorde ungefär 2 av kundbasen. exakt så Det är en ganska hanterlig position och det är väl det de också vill belysa. Att ja. Det här är viktigt för dem. De vill jobba med regleringarna. Ja. Emot. Ja. Och reglering kommer ju här för och Regleringar är i någon mening någonting så att säga naturligt och rimligt för den här sektorn i och med att det finns problem. Och, och Regleringen kan inte bli för hårda, för då kommer kanaliseringen, som det heter, då kommer jättemycket av spelandet gå till en grå eller svart sektor. Mm. Så, att, så att reglerarna och aktörerna måste hela tiden jobba med en balans där det finns en kanalisering som inte är 100 för då är det för slappt och inte heller för låg för då är det för strängt. Eh, och det finns inget skäl att betvivla att inte Kindred och andra aktörer kan hantera det här på ett bra sätt. Och sen kan periodvis vissa marknader bli jäkligt dåliga. Men det som händer nu och De kommande åren det är att man ser att USA, stat för stat och marknad för marknad, håller på att liberaliseras och, eh, eller regleras, då, liksom öppnas upp för privata aktörer onlineaktörer. Det. Och det är en jättemarknad som öppnas upp. Och det, det är det här som kanske ligger eh, mycket i korten då för tillväxten för Kindred, så som ni skissar på det. Att det är just USA där är det fortfarande väldigt mycket offline mm. betting. Mm. Det här kommer att bli mer online. Det är oundvikligt. Mm. Allting annat, digitaliseras. Yes. I, I vårt huvudscenario skulle jag säga att tar vi inte höjd för så mycket succé i USA, okay. ja. eh, utan det känns mer som en, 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 en intressant option. Liksom. Mm. Och, och någonting också som kanske kommer liksom som... ligga som en medvind för hela sektorn. Ja. Att det här kommer nu, sekt, den här sektorn är jättekänd i Sverige för vi har så många framgångsrika bolag. Men i USA så är det ju här en, en, en jätteliten sektor på börsen. Liksom. Ja. Och Kindred är ju ett av världens, eller de större i världen. Speloperatörerna. Ja, men man är på kartan. Liksom. Man är på kartan. Ja. Det är 25 miljarder svenska ja. kronor i börsvärde. Ja. Och duktig och liksom framåt digitalt. och så där. Så, så att, men som andra, Många andra har ju liksom en mixad bakgrund. Man kanske har fysiska kasinon eller små såna här stugor i England och vad det nu är. Ja. Så att, så att liksom ett digitalt duktigt bolag, välskött, som har vissa strukturella medvinder, det är rätt intressant ändå. Ja. Och omsättningen, om jag inte minns helt fel, är ju ungefär 50-50 från sportbetting ja. och sen kasinoverksamhet. Och man har ju massa olika varumärken. Unibet är väl kanske det ja. vanligaste och det man känner till mest. Mm. Men de har massa andra. Mm. Både kasinon och sportböcker. Mm. Och sport anses ju vara Bättre ja. så att säga, Oha. för att det är inte lika belastat. Eh, eh, alla gillar sport. Man vill liksom gynna sport och spel är ett sätt att gynna liksom massa positiva saker i samhället. Eh, och så det finns massa fördelar med, med, med ja. sporten. Och, och den... inte minst då USA-optionen. att den, ja, alltså. ja, exakt, exakt. Så optimist eller köprekommendation har ni i basscenariot. Och sen finns det ett optimistiskt då med lite att USA-optionen kan liksom utvecklas bättre. Ja, och eller att, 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 det bara liksom blir, att man får behålla lite av den här superlönsamheten som man fick under 2020. Vår, vi räknar med att lönsamheten faller tillbaka, men frågan är hur mycket. Så att säga. Ska den tillbaka till under 10 eller ska den landa på kanske 15 och Det är en jättestor skillnad. Och sen är frågan vad man ska ha för multipler på det här. Vi har ju Kindred som största innehav faktiskt i vår portfölj. Ah. och haft den länge i portföljen och, och, och där och gått jättebra. Um... Så en rörelsemarginal på 20 procent ungefär för 2020, vilket är ju extraordinärt då. Det blev ett väldigt bra år. Ni skissar på lite lägre. Ja, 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 det, det vore en sensation om det, ja. det skulle hålla i sig som vi ser det. Eh, det här är en konkurrensutsatt marknad. liksom. Ja. Eh, men eh, så, så det är väl det som vi tycker är liksom intressant att följa, hur det går för den här marginalen och sen så eh, eh, hur det går med tillväxten i då kanske första hand i så. Just det. Tack så mycket. Vi fortsätter vidare till sektorkollegan Betsson, som det kanske då ser lite mörkare ut just nu. Betsson är ju mer av kasino, eh, onlinekasinoverksamhet och mindre den här sportbok. Ja. Och det är väl det eh, som marknaden nu kanske inte har uppskattat lika mycket. Den är lite mer under lupp för regleringar. och, allt sånt. Mm. Ja, men, och, och Vi uppfattar det som ett, liksom ett, ett inte fullt lika välskött bolag som Kindred. Och, och Lite sämre på alla parametrar. Man har en sämre mix, som du säger. Mer kasino. Man har kanske en sämre geografisk mix. Man har till exempel gått på en jättenit i Tyskland och tappat liksom, 70 av, av vissa intäkter. Eh, man har Turkiet som man har stor exponering mot. Och det har varit en följetong i många år och det är liksom problematiskt för att... Eh, ja, man är liksom exponerad mot mycket mer vanskliga produkter och marknader och är kanske inte lika välskött heller. Just det, för det man pratar om. Betsson har jag för mig det, ungefär 75% kasinoverksamhet av, av omsättningen och sen 25% sportbok. Mm, Så de har ju ändå lite sportbok. Mm. Ja, men det man framförallt pratar om är att de här reglerade marknaderna, Tyskland, ja. där tappar man. Ja, och det kanske då skvallrar lite om att regleringen har gått lite för långt eller inte har varit helt optimal. Mm. Spelandet försvinner från de reglerande, eh, reglerade bolagen till ja, ja. Ja, men det, det var vi inne på när vi pratade om Kindred. Att, ja. att, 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 st, hamn, landar man lite fel i den här balansen mellan eh, stränghet och, och att vara liberal då blir det väldigt snett. Och I Tyskland verkar man ha hamnat lite snett. Eh, tyskarna är ju kända för att vara väldigt sparsamma också så att de vill säkert liksom gå till... Det liksom, ja, inte vet jag, hur som helst, <laughs> kanaliseringen verkar ha blivit väldigt mycket... Ja försämrad och, och gått liksom verkligen till eh, förbi de reglerade aktörerna. Ja. Men med det sagt, eh, Betsson har också haft ett bra 2020. Ah, ja. oh, yeah. eh, aktiekursen är ändå upp och den återhämtar sig sen kraschen. Men det, är väl, det, det känns lite som att det är just den där reglerade eh, kasinomarknaden som inte lockar lika mycket för investerare mm. just nu. Yeah. Det är det man pratar om. Och här hittar vi era antaganden. Det är inte riktigt samma tillväxt eh, som vi såg i Kindred. Nej. Eh, och det, I procentsiffror är inte så himla stor skillnad, men vi tror att det liksom är lägre kvalitet i den här Nej. mixen då, som Betsson har att ge. Och Vi tycker att så här fördelarna med bettingsektorn, det vill säga optionen på USA, eh, att, att ESG-pressen kanske liksom mojnar lite. Den finns i båda bolagen. I Betsson får man en lägre värdering, en ganska mycket lägre värdering. Men vi tycker inte att det liksom räcker. Nej. faktiskt, faktiskt. Jag tror, ja. Vi tror på liksom Eh, att kvalitetsvalet förtjänar sin premie. Liksom. Just det. Man kan äga Betsson, vi har ingen sälj på det. Sånt här, men ni men har Neutral som vi kommer att komma ja. in i. Men här har vi ju en liten jämförelse. Eh, då har vi både Betsson och Kindred, Leo Vegas och sen N-labs som nu då ligger under uppköpserbjudande. Eh, mm. Man får väl mm. se vad det, hur det spelar ut sig. Mm. Eh, men det ser man ju att Betsson är det klart liksom, lägre multipel på. Ja. Eh, än Kindred åtminstone. Men, men kanske också förtjänade, eh, givet ja, högre kasinoverksamhets... Eh, ja, ja, och jag tror också en större andel som är utsatt för ett jobbigare regulatoriskt tryck. Ja. Eh, och, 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 ja, men inte minst Turkiet-diskussionen handlar om det. Liksom. E, är, man, är man i någon slags gråzon eller, eller är man inte? Och Det där har gått fram och tillbaka över åren. Och hur stort är Turkiet? Och liksom, det, är, det är lite mindre transparent i Betsson, är min uppfattning. Ja. Jag har kollegor som kan det här bättre. Men, ja. men, eh, men någonstans så är det ändå en eh, liksom bra geografisk eh, spridning över verksamheten. Mm. Eh, de, de öppnar ju upp i USA också och ju, mm. liksom, jobbar på att ta del av den här digitaliseringsvågen som mm. pågår. Så de kommer kanske rida lite också av den här USA-optionen. Men, då... men de är inte riktigt lika optimalt positionerade som ett säkert. Det, det är ett habilt ja. bolag och, och det kan mycket väl gå jättebra för Betsson. Och, och särskilt optimistiskt scenario så finns det ju möjligen då mer uppsida i Betsson. Men, men, eh, vi, eh, eh, vi landade landet neutral, men det hade kunnat bli köp också. Det är liksom inte så himla... Eh. Men det är att ett Kindred finns där och kanske ja, framstår som relativt bättre? Ja, vi tycker lite grann så här att man... Det, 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 de har mycket mer medvind av olika skäl och eh, har en bättre positionering för, för inte minst den här usa Just det. Vi ska avsluta med att kolla på sportboksleverantören Kambi som är ju en gammal avknoppning från Kindred. Typ sådär 2014 mm. avknoppade man det där. Det de sysslar med är ju att leverera sportböcker till ett Kindred men andra bolag också. Så att integrering, prissättning, compliance, lösningar och allting sånt. Och fantastisk kursutveckling det senaste året ungefär. Ni hade en analys ifrån mars vet jag. Som följer sig ganska väl ut. Mm. Nej, men vi har haft köp på Cambi eh, till och från och eh, på senare år så har vi haft köp. Vi, vi gjorde en uppdatering när det var som mörkast under, under corona och konstaterade att, att vi, man ska behålla köprådet. Eh, och sedan dess är den upp 400-500 procent eller någonting i den här stilen. Eh, jag har kollegor som är jättebra på Cambi. Jag tycker det är ganska komplicerat själv, mm. för det är ett, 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 ett ganska svårt liksom, läggpussel kring vilk, hur ska de stora aktörerna, nuvarande och framtida, lägga upp sina sportböcker. Ska man ha det inhouse eller ska man ha Cambi eller ska man ha någonting annat? Och det är alltid massa surr om, ska en stor operatör ta Cambi eller ska de hoppa av eller ska det vara si eller ska det vara så? Och sen överallt det här så har vi hela den här USA-optionen då, liksom, ja. eller möjligheten att USA blir den här jättestora marknaden som många tror och hoppas. Och det är den stora medvinden för Kambi, och det är väl det som många liksom satsar på. att det ska ske. Ja. Men den här riskbilden den känns ju verkligen som den har varit påtaglig och framförallt lyfts igen. Då. Mm. Ordföranden i Kindred är ju Anders Ström medgrundare för både Kindred och Kambi. Han är avgående, han är storägare i Kambi, och har sålt nyligen, mm. tror jag, men även ja, ja. 2019. är fortfarande storägare. Mm och kinder då är en viktig kund. Så att det är väl den man är kanske är lite orolig över. Och Lite som alltid. Ska man välja inhouse eller ska man välja en leverantör? Mm. Det man då får ha med sig är om man tror på Kambis produkt eller inte. Om de har tillräcklig moat nog mm. för att locka. Mm. Ja, men det här är ju en, en produkt där, där, där skala kommer ju gynnas. Ja. Och då är det många som tror att Kambi ligger långt fram. Och de har många kunder. Liksom att över tid så kommer, så kommer det så har man någonting bra på gång här helt enkelt. Eh, och Det, det är ju det som värderingen tar höjd för också och den är rätt hög nu. Eh, jag vet inte hur en, hur en uppdaterad analys från oss skulle se ut i dagsläget för den har som sagt kort 500 sen vårt senaste, köp, vår senaste mm. köpråd. Men eh, det, det är ett jätteintressant bolag eh, med en liksom nu ganska hög värdering. Jag tror, man ska, jag tror det är så man ska se Anders Ströms försäljning. Att, att, ja, det, är en, det är en jäkligt hög värdering. Ja. Eh, och vill man betta på då, då, ja. <laughs> flera av de här drivkrafterna så finns det andra alternativ, till exempel då Just det, eh, men, men det är väl många ser ligger för korten är själva USA-utvecklingen. Så att för den då som är eh, investerad i Kambi är den otroligt viktig att följa. Hur hela USA faller ut mm. när de nya delstaterna mm. öppnar upp sig och reglerar och fixar till mm. online eh, sportbetting. Mm. För den är ju fortfarande väldigt, väldigt liten andel av den totala eh, sportbettingen i USA. Just det. Ja, och sen, sen förmodar jag att Cambio har ju ryckts med också av att det gått så bra för Evolution Gaming. Ja. Att man då som underleverantör har haft eh, liksom luppen på sig för att det gått så bra för Evolution Gaming. Ett fantastiskt bolag som, som vi på Affärsvärlden inte har skrivit så mycket om. Däremot har vi följt NetEnt ganska mycket ja. eh, och haft köproll på dem och det har varit också helt otrolig utveckling på dem som då sen de då köptes. Eller, som slutade med att de köptes upp av... Ja, Integrerade i C-Evolution. Ja, exakt. Och, och det är en intressant position att vara den här som säljer så att säga, spadarna till guldgrävarna, eller man nu ska ha för liknelse. Ja, I USA, dessutom. I USA kanske ja. också, dessutom. precis. Uh, um... Nej, men Evolution är ju ett market cap på 200 miljarder, så det ju börjar ju bli ett av de större bolagen i Sverige. Kan bli ju fortfarande nere på 14 miljarder, mm. men all rätt, liksom givet den storleken de har. Men det är väl den då man kanske vågar tänka sig bort, att en, en till eh, svensk leverantör kan bli så stor. Kan... Mm. Kan, kan ja men plats Man, för man kan sporten. se att en underleverantör kan ha i princip hur hög marginal som helst ja. och en jättehög tillväxt och slippa en massa av de här besvärliga sakerna runt eh, eh, reglering och, och, och viss typ av ESG-dimension och sådär. Utan man är underleverantör och sen vad folk gör med grejerna det är inte, det är inte ja. eh, underleverantörens problem. så att säga. Det stämmer ju inte riktigt, men, men det, finns liksom, eh, det finns drag av det där som, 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 som gynnar en hög värdering för bolag som Evolution eller Kambi. Just det. Så, eh, det är ju en gammal analys, men ni hade köpt på den sist. Eh, för bolaget så handlar det ju då om att eh, hela marknaden, har den fortsatt medvind ja, som underleverantör, mm. då, då kommer det finnas ett fortsatt ökat intresse. Mm. Eh, marginalen är väldigt god, eh, skalbar affärsmodell. Är det fler som vill ha det så är det relativt lätt för dem att bara leverera produkten till fler. Mm. Ja, och det finns det är en enorma fördelar i det här och det är stora då, så att säga, ordrar som man vinner eller förlorar. Eh, och det som alltid kommer hänga med mig i Kambi, det kommer vara en diskussion om så här, tog man den här orden på bra eller dåliga villkor? Eh, för att det är en jättehård förhandling såklart innan en, en, ett stort operatörshus väljer en sportboksleverantör, för det håller man inte på att hatta runt med hur mycket som helst. Liksom. Ja. Och då kommer man prispressa och, och rabattrappor och hej och hå. Liksom. Ja. Och sen behöver man då ha med sig lite som vi var inne på, att eh, om det nu är någon av dem eh, som använder Kambi som väljer att säga upp, mm. gå in-house eller se sig om för konkurrenter, ja, då kommer det liksom, kan ju påverka ganska mycket. Det, det är fortfarande relativt få kunder, eller framförallt centrerat i Kindred. Yeah. Så det är väl den man är lite orolig över. Mm. Mm. Ja, det är intressant att följa. Det är intressant att följa. Mm. Eh, Peter, stort tack. Tack, Alexander.